Hvad er dit yndlingsord på dansk? Mit yndlingsord på dansk? Det ved jeg ikke. Du må spørge Anna først. Anna, hvad er dit yndlingsord på dansk? Knæbelsbart. Jeg hedder sjovt. Sjovt? Ja. Det er også et veldig sjovt ord. Ja. Det synes jeg, der er gældende, der skal sige computer. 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 Hvad er dit favoritord på norsk, der var jeg? Mit favoritord på norsk? Ja, hvad var det nu, det var? Jeg kan ikke huske det. Ja, sådan små ting. Nå, jo. Ja, mit yndlingsord på norsk. Ja, dingsbums. Jeg havde en ven i Venezuela, så hans favoritord på norsk, det var svømmebassin. Svømmebassin? Ja, jeg synes han var lidt morsom. Ja, på dansk hedder det jo swimmingpool. Var du dansk? Hvad med dig da? Hvad er dit favoritord på norsk? Bra fråga. Jag har lite på svenska då. Jag tror att det är svårt. Ja, men jag har ett av vad det. Jo, jag syns flummigt. Det syns är ett bra ord. Det liksom inte finns något tillsvarande ordentligt ord. Vad är ditt favoritord på svenska? Det är gnutta. En gnutta. Ja. Så jag blir helt följsens. Det är ett tjusigt ord. Ja, precis. Tjusigt. Ja. Det blir många ting i det här bagen.